Johan, har du packat klart alla dina böcker nu? Nästan, Elin. Det är så många böcker att packa. Jag vet. Våra hyllor var fulla. Det känns konstigt. Ska vi ta en liten paus? Jag är lite trött. Ja, det låter bra. Vill du ha kaffe? Gärna. Det känns som en lång dag. Hur känns det för dig att flytta till Göteborg? Det känns spännande, men också lite nervöst. Jag håller med. Det ska bli kul med något nytt. Kommer du att sakna Stockholm? Ja, lite. Jag kommer sakna mina vänner här. Men vi kan ju besöka dem ibland. Absolut. Och Göteborg är ju inte så långt bort. Nej, tåget tar bara 3 timmar dit. Hur många flyttlådor har vi nu, tror du? Jag tror vi har 15 lådor. Det är mycket. Vi samlar på oss mycket saker, märker jag. Verkligen. Behöver vi verkligen allt det här? Kanske inte. Vi kan ge bort lite saker. Bra idé. Några kläder kan vi lämna till Erikshjälpen. Och några gamla köksprylar också. Har du med din gitarr? Jag såg den inte. Ja, jag lade den i det blå fodralet bakom soffan. Då har vi båda våra instrument. Kommer du att sakna ditt gamla piano? Lite, men jag ser fram emot att köpa ett nytt. Vi kan leta efter ett när vi har flyttat in. Bra plan. Vår nya lägenhet är ju lite större. Jag är glad att vi hittade en med balkong. Ja, det blir mysigt att sitta där på kvällarna. Ska vi fortsätta packa nu? Ja, men först en kopp kaffe tillsammans. Hör du hunden som skäller utanför fönstret? Ja, jag har hört den hela natten. Den är väldigt högljudd. Jag tror att det är grannens hund Max. Tror du att Max är ensam igen i natt? Det verkar så. Stackars hund, kanske han är rädd. Kanske han saknar sin familj. De reser ofta till Göteborg. Det är jobbigt när hundar skäller så mycket. Ja, det är svårt att sova. Jag försökte använda öronproppar. Fungerade det? Nej, Max är för stark. Jag hörde honom ändå. Hundar känner sig ofta ensamma på natten. Det är synd. Jag hade också en hund när jag var liten. Jag ser fotot av din gamla hund på bordet. Saknar du honom? Ja, väldigt mycket. Min hund hette Bamse. Bamse är ett fint namn. Var han också en stor hund? Ja, han var en stor labrador. Väldigt snäll. Kanske borde vi prata med grannarna om Max. Ja, det är nog bra. Vi kan fråga om de vet att han skäller. Jag vill inte att någon ska bli ledsen. Vi ska vara snälla. Självklart. Kanske kan vi erbjuda oss att ta ut Max ibland. Det är en bra idé. Jag tycker om att promenera med hundar. Vi kan promenera i parken bredvid huset. Ja, där finns det mycket plats för hundar att leka. Tror du Max gillar att jaga bollar? Jag har sett honom springa efter pinnar, så det tror jag. Ska vi ta kontakt med grannen imorgon? Ja, vi kan ringa på dörren på förmiddagen. Bra idé. Då kanske Max slutar skälla om han får sällskap. Jag hoppas det. Då kan vi alla sova bättre. Jag ser fram emot en lugn natt utan skällande hundar. Jag också. Men först behöver vi försöka somna nu. Ja, vi får försöka ignorera larmet utanför. God natt, Erik. God natt, Anna. Oj, Anders. Min mobil har ramlat ner i vattnet. Oj då, Elin. Hur hände det här? Jag skulle bara ta ett glas vatten och tappade mobilen. Den ligger verkligen helt under vattnet nu. Ja, tror du den är förstörd? Jag vet inte. Har du försökt ta upp den?
Nej, jag ville fråga dig först vad jag ska göra. Vi måste ta ut den så snabbt som möjligt. Okej, jag tar upp den nu. Den droppar överallt. Vad gör vi nu? Stäng av mobilen direkt, annars kan den kortslutas. Jag försöker. Den är lite halkig. Så, nu är den avstängd. Bra. Har vi lite ris hemma? Ja, vi har ris i skåpet. Varför då? Man kan lägga telefonen i ris för att dra ut vattnet. Okej, jag hämtar riset. Häll lite ris i en stor skål. Så, nu är mobilen täckt av ris. Vi måste vänta minst ett dygn, tror jag. Ett helt dygn? Vad ska jag göra utan min mobil? Du kan ju använda min mobil om du behöver. Tack Anders, det var snällt av dig. Såklart, vi bor ju tillsammans i Stockholm. Tror du mobilen kommer att fungera igen? Jag hoppas det, men den kan ha tagit skada. Nästa gång måste jag vara mer försiktig. Ja, vatten och elektronik är ingen bra kombination. Tänk om alla mina bilder är borta nu. Du kanske har en backup i molnet. Det hoppas jag. Jag ska kolla det imorgon. Vi håller tummarna för att den klarar sig. Tack för hjälpen, Anders. Ingen fara, Elin. Alltid redo att hjälpa till. Klockan är redan 9. Lisa vill inte gå och lägga sig. Jag vet. Hon sa att hon inte är trött ännu. Det är alltid svårt för henne på kvällen. Hon vill alltid leka lite till innan sängen. Tror du att det är för ljust i hennes rum? Kanske. Ska vi byta till en mörkare lampa? Det kan vi prova. Eller kanske läsa en bok först. Ja, hon gillar när du läser om lilla kaninen. Jag tycker om att läsa för henne innan hon sover. Det är en bra rutin, men ibland funkar det inte. Ikväll var hon väldigt pigg efter middagen. Hon åt mycket pasta, hon hade nog mycket energi. Vi kanske borde ha en lugnare kvällsmat imorgon. Bra idé. Något lättare som soppa? Ja, eller smörgåsar. Det är inte så tungt. Tror du att vi ska lägga henne tidigare? Vi kan försöka igen imorgon, men ikväll är det svårt. Jag hör henne leka i sitt rum nu. Jag med. Hon pratar med sina dockor. Ska vi gå in och säga godnatt en gång till? Jag kan gå. Ibland behöver hon bara en kram. Barn i Göteborg sover kanske tidigare på vintern. Ja, det blir ju mörkt 4:00 där. Här i Stockholm är kvällarna ljusare på sommaren. Det kanske gör det svårare för Lisa att somna. Jag har hört att många barn har svårt med ljuset. Vi kan prova mörkläggningsgardiner. Det ska vi, och kanske lite avslappnande musik. Lisa gillar den där vaggvisan du sjunger. Ja, den brukar hjälpa henne att slappna av. Vi får hoppas att hon sover snart. Ja, det hoppas jag också. Annars blir hon trött imorgon. Sven, har du sett grannen mittemot idag? Ja, Anna, han står bakom gardinen igen. Han verkar alltid titta ut genom fönstret. Jag vet. Det är som om han alltid vakar över gatan. Tror du att han är nyfiken på oss? Kanske. Jag har märkt att han kikar varje dag. Ibland känner jag mig lite obekväm faktiskt. Jag förstår. Det känns som vi inte har någon privatliv. Han heter Erik, eller hur? Ja, han flyttade hit från Göteborg förra året. Jag har bara hälsat på honom en gång. Jag också. Han verkar snäll men väldigt nyfiken. Han ställer alltid många frågor i trapphuset. Ja, han undrade vad vi jobbar med häromdagen.
Och han frågade om vår semester i somras också. Precis. Han vill veta allt om alla här. Tror du han menar något illa med det? Nej, jag tror han är bara ensam. Kanske borde vi bjuda honom på fika någon dag. Det var en bra idé, då kanske han slutar vara så nyfiken. Ja, det skulle kännas bättre för alla. Vad gillar svenskar att fika med mest, bullar? Absolut. Kanelbullar och kaffe är alltid populärt. Vi kan baka tillsammans imorgon. Ja, det gör vi. Hoppas han uppskattar det. Jag tror han kommer bli glad. Nu tittar han igen. Han ler mot oss denna gång. Vi vinkar tillbaka, det är trevligt. Hej Erik, trevligt att se dig. Hej, vi tänkte bjuda på fika imorgon. Kom gärna över 3:00 om du vill. Han såg glad ut. Det känns bättre nu, eller hur? Ja, mycket bättre. Snäll granne ändå. Åh nej, titta på skylten, Oskar. Butiken är stängd för gott. Ja, Anna, jag såg det i morse. Det känns konstigt, eller hur? Verkligen. Jag brukade alltid köpa mitt kaffe här. Jag med. De hade alltid färska bullar på morgonen. Tror du att ägaren Karin ska öppna någon annanstans? Jag vet inte. Hon pratade om att flytta till Göteborg. Det måste vara svårt för henne. Butiken låg här i 20 år. Ja, och många i kvarteret kommer att sakna den. Vet du varför butiken stänger? Jag hörde att hyran blev för hög för Karin. Så tråkigt. Det var en så mysig butik. Det är svårt för små affärer nu för tiden. Vad ska vi göra utan deras goda kanelbullar? Vi kanske kan hitta ett nytt favoritställe i närheten. Det är inte samma sak. Här kände man sig hemma. Ja, jag saknar redan att prata med Karin på morgonen. Jag hoppas hon hör av sig till oss. Jag har hennes telefonnummer, jag kan ringa senare. Gör det. Hon betyder mycket för vårt kvarter. Ja, verkligen. Hon kände alla här. Kommer du ihåg när hon ordnade julmarknaden? Ja, det var så mysigt. Alla barn fick pepparkakor. Jag tror ingen annan butik fixar sådant. Nej, det är synd. Vi får skapa nya traditioner själva. Kanske kan vi ordna en egen fika för grannarna. Vilken bra idé. Vi kan bjuda på bullar och kaffe. Det gör vi till helgen. Och vi bjuder såklart Karin. Absolut. Hon kommer bli glad av att se alla igen. Jag kommer sakna att bara gå förbi och säga hej. Det känns tomt utan butiken här på hörnet. Men vi har fina minnen. Och vi gör nya. Ja, Anna, vi klarar det tillsammans. Okej, Erik. Hur vill du fira din födelsedag i år? Jag vill ha en liten fest hemma, Anna. Bara familj och vänner. Det låter trevligt. Hur många personer tänker du bjuda? Jag tror att 8 personer är lagom. Inte för många. Bra. Ska vi laga maten själva eller beställa något? Jag tycker vi lagar maten själva. Det blir roligare. Håller med. Jag kan baka tårta. Vad vill du ha för smak? Choklad och hallon, tack. Det är mina favoriter. Perfekt. Jag har redan kakao och frysta hallon hemma. Super. Ska vi också göra lite snittar eller sallad? Ja, en fräsch sallad passar bra. Och kanske små smörgåsar. Ja, smörgåsar är en bra idé. Vi kan använda lax och ost. Bra. Har du tänkt på dryck? Vill du ha något speciellt? Kanske lite cider och mineralvatten. Något lätt bara. Inga problem. Och sen kaffe till tårtan förstås. Absolut. Födelsedagskaffe är tradition. Ska vi göra dekor?
Ja, jag har ballonger och serpentiner. Vill du ha fler färger? Rött och blått är fint tycker jag, och några ljus till tårtan. Jag har köpt fina ljus. Ska vi sätta upp banderoll också? Ja, det låter kul. Kan vi skriva grattis Erik på den? Självklart, jag skriver det direkt. Önskar du någon musik? Jag gillar lugn musik. Lite svenska visor kanske. Bra idé! Jag gör en spellista med Lale och Håkan Hellström. Toppen! När ska vi börja duka och dekorera? Vi kan börja 3:00. Gästerna kommer vid 5, eller? Ja, 5:00 blir perfekt. Ska vi be dem ta med något? Nej, vi fixar allt. Men de får gärna komma hungriga. Haha, ja. Tror du vi behöver något mer från affären? Jag ska kolla mjölk och bröd för säkerhets skull. Okej, jag ser verkligen fram emot festen, Anna. Jag med. Det kommer bli en jättefin födelsedag, Erik. Tack för att du hjälper till. Du är bäst. Det är bara roligt. Nu fortsätter jag med tårtan. Oskar sitter mycket vid surfplattan idag. Ja, han spelar spel och tittar på filmer hela tiden. Jag är orolig. Han går inte ut lika ofta längre. Jag vet. Förr brukade han leka i parken i timmar. Vi borde prata med honom om det. Ja, men det är svårt. Alla barn älskar ju skärmar. Kanske kan vi sätta upp en tidsgräns för surfplattan. Det låter som en bra idé. 1 timme per dag kanske? 1 timme låter lagom. Vad tycker du om helgerna? Då kan han få spela lite mer, men ändå begränsat. Han behöver också läsa böcker och vara ute. Absolut. Det är viktigt för hans hälsa. Jag minns när vi var små. Vi satt aldrig inne så här. Nej, vi cyklade eller klättrade i träd, minns du? Ja, och vi behövde ingen surfplatta för att ha kul. Barn gör som vi gör. Vi borde också lägga bort mobilen. Du har rätt. Vi kan spela spel tillsammans istället. Bra idé. Vi har brädspelet Fia med knuff i skåpet. Oskar brukar tycka om det spelet. Vi kan föreslå det för honom ikväll. Och kanske ta en promenad efter middagen. Ja, en kort promenad i parken vore härligt. Jag hoppas Oskar tycker det är roligt utan skärmar. Vi får visa att man kan ha kul på andra sätt. Ska vi också prata med hans lärare i skolan? Det kan vara bra. Kanske har andra föräldrar samma problem. Sant. Vi kan fråga på nästa föräldramöte. Oskar behöver förstå varför vi sätter gränser. Vi kan förklara att det är bra för hans ögon och sömn. Och för att han ska må bra och röra på sig. Vi gör en plan tillsammans och försöker hålla den. Det låter klokt. Vi börjar redan imorgon. Ja, det gör vi. Det blir bra för hela familjen. Hej Erik, har du sett vad Max har gjort nu igen? Nej, vad har hänt, Anna? Han har ätit upp mina nya skor. Oj då, stackars skor. Han älskar verkligen att tugga. Ja, han tuggar på allt han hittar i köket. Igår åt han nästan upp en kökshandduk också. Han verkar alltid hungrig eller nyfiken. Tror du han behöver fler leksaker? Kanske. Hans gamla boll är redan trasig. Vi kan köpa ett tuggben till honom imorgon. Bra idé. Det kanske räddar våra saker. Och han blir gladare. Har du haft hund förut? Ja, när jag var liten i Uppsala. Men den var lugnare. Max har så mycket energi. Kanske borde vi promenera med honom oftare. Ja, en promenad varje morgon och kväll kan hjälpa. Han gillar att springa vid sjön, eller hur?
Ja, och han brukar jaga fåglarna där. Nästa gång tar vi med honom till parken. Det låter trevligt, då kan han träffa andra hundar. Tror du Max är ensam när vi jobbar? Kanske lite, han gillar sällskap. Vi kan be grannen Sara att titta till honom ibland. Bra idé, hon tycker om Max. Vi får gömma skor och sladdar bättre också. Ja, och inte lämna mat framme på bordet. Han åt ju hela din smörgås förra veckan. Haha, ja, Max är snabb när han vill ha något. Men han är ändå världens sötaste hund. Ja, jag kan inte vara arg på honom länge. Vi älskar honom trots allt han hittar på. Ja, det gör vi verkligen. Titta på bilen där borta, Oskar. Ja, Lisa, den står verkligen konstigt parkerad. Den tar upp 2 parkeringsplatser. Ja, och den blockerar nästan garageuppfarten. Jag tror att det är grannen Erik som äger bilen. Han har alltid svårt att parkera rakt. Det blir trångt för oss andra när han parkerar så. Jag höll nästan på att köra på hans bil igår. Oj, vad nära. Var han där då? Nej, han var inte där. Det var bara hans bil. Jag hoppas han märkte att det är svårt för oss. Kanske borde vi prata med honom om det? Ja, men jag vill inte att han blir arg. Erik är ju ganska snäll egentligen. Han kanske inte tänker på det själv. Nej, ibland ser man inte sina egna misstag. Jag kan säga något nästa gång jag ser honom. Det vore bra. Gör det på ett vänligt sätt. Absolut. Jag vill inte skapa osämja med grannarna. Vi bor ju alla här på samma gata. Har du sett att han ofta kommer hem sent? Ja, ibland parkerar han när det är mörkt. Kanske därför han inte ser linjerna så bra. Det kan stämma. Det är svårt att se på kvällen. Kanske kan vi be föreningen måla nya linjer. Det är en bra idé. Då blir det tydligare för alla. Jag gillar när det är ordning på vår gata. Jag också. Det känns tryggare för barnen. Tänker du gå ut med hunden sen? Ja, efter middagen. Hoppas inte fler bilar står fel. Vi får hålla tummarna. Ska vi gå in nu? Ja, det börjar bli kallt här ute.